kabel som inte verkar vara okej nere på Lingom i torsdags kväll. Och jag mötte igen på den här 80 MHz antenn var det ju en utav dem. Och den var faktiskt, jag fick en fin kurva på nanon där. 78,9 MHz var den väldigt lågstående nivå på. Och det är nog så att precis där den ska vara också. Så den antennsprötet är ju inte lämpat för att förlänga som skulle behövas i så fall om man ska använda den på hela 70 MHz bandet. Men det får bli en specialare för den höga delen där tydligen. 32 vill jag yngre. Ja, jag vet inte, jag har så. Och når lite grann bättre än det. Jag når in till Göteborg, vilket jag inte vet. Men vi får se. Arbetet går framåt. Jag kan hålla på med de där utarbetena där. Så vi får väl se vad som händer.